Vi hade ju ett enormt oväder och den kvällen då vid 6-7 tiden, då hade jag varit borta och där jag kom med bilen här just där vi står idag, så såg jag att diket var alldeles fullt med vatten. Och vattennivån var långt ut på åkrarna här. Och då den var som värst, då hade vi en bäck som rann rakt genom våran gård. Och vi hade 15 centimeter vatten inne i stallbyggnaden som vi har. Så man förstod att antingen så åker vägen eller också så, ja, så blir skadorna enorma i våra byggnader. Och trumman som sitter här, eller ligger här under vägbanken, den är 2 meter i höjd. Och den gick så full så att det lät som att det rullade stora stenar där inne. Det dundrade och levde om. Och vattenspegeln som var i diket, den var en stor cirkel. Vattnet snurrade runt och åkte ner i den här trumman då. Om man tänker på hur stor den är, så är det ju ofattbart att förstå att den här lilla rackarns bäcken kunde bli så enormt stor så att de här konsekvenserna blev av. Någonstans under natten då, mellan 1 och 2 någonstans, så gick vägbanken sönder. Och jag kunde inte sova den här natten av andra skäl, så jag låg och tittade på tvn och då såg jag ett ljus på väggen. Och vi hade ju blivit av med ström samtidigt också, så jag tänkte nu kom nog strömmen tillbaks. Men det bara blixtrade till lite på väggen och så var det mörkt igen. Det är tidningsbudet som kommer farandes på väg ut till Christers gård, helt ovetandes i mörkret om att vägen har raserats framför honom av vattenmassorna. Han hinner bromsa, men för sent. Man kan se på andra sidan här att han upptäckte det innan han åkte ner i alla fall. För det är bromsspår på en 5-7 meter då, innan fallet kom. Jag upptäckte inte att han hade kört ner här, utan jag låg fortfarande och tittade där på tvn och slumrade till. Och så började jag se att det blinkade blått på väggen istället. Och då såg jag att det stod en brandbil här, så då förstod jag att nu har det hänt något. När vi kom dit på platsen, så då ser vi liksom att vägen var liksom borta. Vi ser ju också en person på andra sidan vägen då, där den har gått av, som står på andra sidan. Jag försöker få kontakt med personen. Det är ju svårt eftersom det är otroligt mycket ljud från vattenmassorna som spolas då. Tittar man nu hur det ser ut här nere, så ser det ju inte så allvarligt ut. Ja, man givetvis faller för bilen, men alltså då gick det ju nog enormt mycket vatten. Vattennivån här var ju upp på fönstret på bilen. Så ja, bärarräcke som har brakat här, det har varit det som fick stopp på hans färd då. Otroligtvis har han klättrat upp på taket för att ta sig upp på den här sidan. Så gick det ett tag till, så då ringde telefonen igen och då var det en brandman som berättade att den här skadade, eller den här chauffören av postbilen, att han stod på min sida, så ingen av räddningstjänsten kunde ju nå han. Och då får vi uppgifter om att han är oskadd och mår ju efter omständigheterna då väl. Och den här mannen då som bor på andra sidan, han kan ju hjälpa personen då in till stan igen, eftersom vi inte tar oss över och kan hjälpa han. Och våran uppgift sen blir ju att spärra av det här området då, så att ingen annan ska åka ner på det här stället. Han måste ju haft en otrolig änglavakt ändå. Ja, man kan säga att tur att bin landar på hjulen och inte på taket. Ni vet väl hur en postgubbe kör ju med öppet fönster, så det hade ju varit vattendränkt direkt där inne i bilen. Kanske han hade slagit sig. Så det var tur att det blev som det blev. Då han hade stannat av bilen där mot avbäraräcke, så då räckte inte vattennivån upp till fönstret, så han var förhållandevis torr också. Alltså han har ju haft en ofantlig tur, verkligen. Och det är ju ett ganska djupt fall liksom ner i den här ån då. Det var ju jätteskönt att se när vi kom dit på plats att han
att han såg ut och må bra och att vi fick bekräftelse på det då, att det var inga problem med han. Så att det känns skönt. Mindre bra gick det för Vägen som nu har kapat av Christer med familj och stallverksamhet då de är de sista boende på sträckan. Vintern är också på ingång och uppbyggnaden av Vägen måste nu snabbt igång med kostnader som någon också ska betala. Ja, det här är ju en vägförening som äger den här vägen och det är vi som bor och äger mark här i Fällforsån som är ansvariga för den. Och man får ett stöd från samhället varje år för, som räcker till snöröjning och sandning och så betalar vi en avgift varje år då, alla vi som bor här. Så det som händer en sån här gång då, det är att vi som bor och äger den här vägen som är ansvariga för den, och jag har varit i kontakt med Trafikverket och de säger att om det finns medel kvar från årets budget, då kan man få stöd till den här reparationen med maximalt 70% av de kostnader som det blir. Och tittar man på hur det ser ut här, det är ju väl en, ja, vad är det? 15 meter vägbank och 3-4 meter djupt. Så det är mycket massor som ska ner hit. Jag har pratat med Tobba Sund, han brukar ju vara killen som kan lösa det mesta i ett rasande tempo. Så ja, jag hoppas vid Gud att han har tid att hjälpa till och att vi får någon hjälp med medel. Det är ju många vägar som har gått sönder, så det har säkert bekymmer på många ställen med att få stöd från Trafikverket. Och som tur var så har vi gjort en väg som var avsett egentligen för att rida på ut till ringvägen som går runt skjutfältet. Så att idag så far vi ut den vägen. Initialt fick vi lov att köra till Håkmark eftersom vägen ner till Ersmark var totalt översvämmad. Det var ungefär en halv meter fläckvis på den vägen. Ja, nu har det gått 2 veckor sedan raset. Det verkar vara väldigt mycket byråkrati. Ja, det kan man lugnt säga. Det är ju så här att om man har en sån här vägförening så, och drabbas av kostnader i den här storleksordningen, någonstans runt 1,2 miljoner beräknas det kosta inklusive moms. Så det klarar vi ju inte av i byn såklart. Så de första kontakterna jag har tagit är med Trafikverket. Och där har jag verkligen fått hjälp. Och idag har jag skickat in en, vad ska vi säga, formell ansökan då, som jag behöver få OK på för att gå vidare med och beställa jobbet och kanske beställa framförallt den här trumman som ska förläggas i vägbanken. Nu är ju snön på väg här också. Hur kommer det här att försvåra? Då blir det ett djävulens bekymmer kan jag säga. För den enda väg som vi har ut och till stället, det är ju den här avrasade eller avbortspolade vägen. Nu åker vi ju ut via skjutfältsvägen då, så vi kommer oss till Håkmark och vi kommer oss till Ersmark. Men den här vägen sköts inte om nu på sommaren heller, men på vintern plogas den inte. Så det blir väl några kontakter med kommunen och se vilken hjälp vi kan få där. Annars måste jag ju ploga den själv. Vad skulle det innebära då? Ja, det vill jag inte ens tänka på. Tidiga morgnar framförallt. Ja, det är efter den här sletna grusvägen som de nu får köra sina bilar i och med att den andra vägen är avskuren. Och om bara några dagar så kommer snön även att falla här. Ingen hit. Och Christer berättar för mig också att det är ungefär 40 fordon som passerar här varenda dag. Mycket påverkan på vägen som redan är mjuk. Och om bara några dagar kommer snön. Ingen höjdare. Vi har ju 12 hästar i stallet. Ska till en hel del leveranser och grejer för att hålla de här vid liv. Och de här människorna som hyr stallplatser ska ju ta sig till sin häst också. Och det sker ju både morgon och kväll. Så då har jag jobb kan jag säga. Men rent ekonomiskt då? De går in med pengar? Trafikverket de subventionerar 70% av de kostnader som byn drabbas av. Och resten får ni stå för själv? Resten får vi stå för själv. I det här fallet så är det någonstans runt 300 000 kronor enligt åtminstone den offert som vi jobbar med. Får ni ihop det här i byn? Nej, det vet jag inte. Jag tror inte det kommer att bli applåder i alla fall. Utan, normalt så har vi en kostnad som kanske ligger runt 1 000 lapp per fastighet och år. Och det är klart i det här fallet förslår det inte långt. Vi är 30 stycken i byn då. Så skulle vi betala
300 000 så är det ju 10 000 per person. Så de måste till med några extravaganza. Att få något från kommun, det kunde man tydligen inte få. Så här i coronatider måste det vara en otrolig käftsmäll. Ja, en riktig häftig snyting måste man säga. Och den väg som vi nu kör, den är, vi åker via Ersmark, de allra flesta som besöker oss. Och den är ju också i riktigt dåligt skick. Så. Ja, inte varit bra i det här i alla fall. Hur ska du gå vidare nu då? Ja, fick jag veta av Trafikverket att innan man påbörjar ett sånt här arbete, då måste man anmäla till Länsstyrelsen. Och i det här fallet så, efter kontakten med Länsstyrelsen, så hamnade jag på Umeå kommun. Och då fick jag veta att det var ytterligare en blankett som man skulle fylla i. För vi rör oss ju i vattenområde då, och med allt vad det kan innebära i uppgrumling och nedsmutsning och gud vet allt. Och inte, det här är ju inte något som jag gör dagligen, så när jag satte mig ner och läste i den där, så i en entreprenörs hjärna så pyrde det, för det kändes ruggigt byråkratiskt verkligen. Det känns som att snön hinner komma innan ni har fått alla papper på plats. Jag är rätt säker på att det här är någon månad bort i bästa fall innan vi kan åka den där vägen. Så nu vet jag hinner ploga några gånger också. Om jag nu får ploga på annans väg, det vill jag inte ge sig fan på heller. Och det kom ju ett snöfall. Ja, det kom ett snöfall och snöar ju rätt rejält. Sur snö dessutom. Ja, det var bara till att börja ploga. Så jag plogade ju bägge svängarna, både till Ersmark och till Håkmark då. Så det vart ju någon bra över en mil tur och retur i alla fall. Men snön, den försvann? Snön försvann, ställer ju till med nästa jävla bekymmer såklart, och då ökar ju vattenflödet. Vi har ju fått ett beslut ifrån Trafikverket att det här måste vara klart den 31/12. Och så entreprenören som vi har här nu då, Tobasund, han drog igång igår, och egentligen var det ju kanske inte läge att göra det heller. För det var, jag tror aldrig haft något högre flöde i den här bäcken än vad vi hade igår. Helt makalöst vad duktig de har varit här i den här jävelska miljön, ska jag vilja säga. Ja, det ser ju lite annorlunda ut än vad det gjorde sist. Ja, du ser ju den här trumman som ligger här rakt framför oss. Den är ju på sin ursprungliga plats, och den är ju till stora delar fyllt med lera. Så där vågar man inte röra i. Och man ser ju bucklan där postbilen landade och då det här skedde den natten. Så nu har man flyttat på flödet. Och en annan sträckning, för att man måste torrlägga där trummorna ska ligga då. Och just nu så håller man på att fylla igen, för det kom in bakvatten. Så man får inte den här området där trumman ligger torrt. Så du hör ju bullret, där står en grävare och håller på då med det. Sen har vi haft ett helsike att försöka rädda de här kablarna, så vi får behålla elen i våran anläggning. En fiber där, och även gatlyset är ju hopskarvat. Så killarna som jobbar åt Tobasund här, de gör ett makalöst bra jobb. Det ska gudarna veta. De är inte rädda för ett besvär i alla fall. Det första vi fick göra egentligen, det var ju att gräva upp den gamla då, frilägga alla kablar och sen då se vad som gick att rädda då. Och sen var det ju bara att bärga den befintliga. Den hade glidit ner 20 meter efter bäcken här. Så att vi bärgade den. Beställde en ny fattning till den så att vi kunde koppla på den igen då. Och sen i samma veva beställde vi en till trumma av samma storlek. 18 meter lång. 2000s plåttrumma. Som vi då, ja, vi la dem då bredvid varann. Och sen då, ja, kopplade ihop dem. Och så har vi nu, fick vi då omleda bäcken. Det var ganska kraftigt med vatten som gick igen, så att vi hade det vi gjorde och fick göra som en provisorisk bäck 10 meter upp då. Och torrlägga fåran där, ja, men där trummorna liggde, så att vi kunde jobba ostört där då. Och det är ju betydligt högre vattenflöde nu än vad det är normalt vid den här årstiden.
Ja, det är det absolut. Det regnar ju var och varannan dag. Så att man har ju som aldrig väder med sig när det gör sånt här riktigt. Det är svårt att få det 100%, men vi har väl lyckats det. Ja, så bra det har kunnat gå här då, så att säga. Det har ju gått ganska fort att göra den här åtgärden. Så att det är en av deras vägar in till fastigheten. Så att de har ju varit lite lidande av det här då, så att, men det har gått bra. Jag vet att han var inne med några laserinstrument och mätte. Vad var det för någonting? Ja, det är en laser då. Du tar ut en höjd, vi säger på 18 meter, då kan du följa då och kolla med grävaren då. Vi har även inbyggt på grävmaskinerna, men för att vara mer exakt då har du en på marken som går då och han tar en höjd och sen då följer vi den hela vägen. Då går han och tittar när grävmaskinisten gräv då, så kan han väga av så att trumman hamnar då i våg med lite lutning då, så att vattnet ska kunna ostört rinna igenom då. Just det här och leda om vatten, är det så jävla lätt att göra det? Det är ju inte det, speciellt på ett sånt här ställe. Det är åkrar och det är träd och sten och allt möjligt. Men vi hade ju turen att det är ganska tät lera här, så att det blir inte, slänterna håller sig ganska intakt om man säger så. Det eroderar inte och det kan ju vara så att det är mycket sand och då kan det ju hända att du behöver bredda kanske 10 meter åt varje håll för att det inte ska bara rinna igen. Men vi hade ju turen här att det var ju ganska tät backe, så att det höll sig under tiden vi kunde göra jobbet. Så att det, ja, det var väl det som gjorde att det gick så pass bra då. Men vi ser vattnet här som väntar på att få ledas tillbaka i de nya rörerna. Det är bara den här lilla vallen här som är hindret. Just när de ledde om vattnet så här i mörker, man ser på maskinen att det ser så lätt ut, men är det verkligen så lätt att sitta där bakom spakarna och jobba med sånt här? Alltså, vi har ju personal som är, ja, men de har ju många år i vana och de är ju van med sån här jobb, så att för dem är det väl en baggis, men vi säger för gemene man som står och tittar på kan det ju se svårare ut. Vi har ju instrument och maskinstyrning i grävarna, så att de kan ju ta en höjd och liksom gå därefter. Och sen är det ju som pass, det är som pass mängd vatten, så att vi säger lutning och sånt där, det behöver man egentligen inte tänka på, utan det är naturen sköter sitt om man säger så. Ja, nu är vattnet på väg tillbaks. Ja, imponerande och härligt känns det. Nu går vattnet rätt väg igen. Och det blev en väldig fart på vattnet nu mot för tidigare när den var omledd. Oj, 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 du vet att man kan säga en sommardag så kan du gå här i träskor utan att bli blöt och gå över. Alltså det är ju inget flöde alls. Så det här är nog helt extremt. Det var ju först en dike runt om de nya trummorna som man inte behöver jobba i ån. Så då, när trummorna är nedlagda, då är det bara att öppna på och se om det fungerar. Det låter så lätt att säga bara. Ja, men det kan jag inte mer misslyckas. Du var aldrig rädd att kunna tippa i med, vad heter det, grävmaskinen? Nej, men som sagt, man har ju balansinne. Och så kanske man inte tänker så mycket på hur dåligt det kan gå. Man tänker mest på vart man ska ge skopa. Vad ska du göra innan du är klar här för ikväll då? Förbättra på vallen inför omledningsdiket där, så att jag är säker på att det inte kom dit något vatten mer. Och så fara hem och sov. Och imorgon då ska ni fylla på en väg här så det blir riktigt att kunna köra över. Jo, fyll upp hela vägen så han går och kör på. Och sen så blir det allting runt omkring som blir fyllt och sen. De sa att du eventuellt skulle kunna köra över här imorgon. Ja, jag hörde det. Ja, det är ju helt fantastiskt roligt att slippa fara den där ringvägen i leran som är där. Även om den är bättre nu än vad den var där det här hände så. Och för alla som är och hälsar på hos oss och har dra hästtransporter så det här är ju verkligen ett behov. Ni lägger en massa olika skikt, det är lite som att göra en tårta eller? Exakt, det är en ganska bra beskrivning. Vi börjar ju med grovt bergkross då i botten för att få bra stabilitet i backen då. Så att, sen jobbar vi oss upp, packar oss upp i pallar då, så att Nu här, om du ser här på vägen, här har vi kommit till 0,90 då. Det är liksom mellersta lager eller vad man säger. Sen då kommer vi att dra till det här i rätt höjd och sen då fyller vi ytterligare 20 cm upp till färdig yta då. Och då ligger vi då där befintlig väg ska vara då. Så att vi har ju som byggt oss upp från noll då. Börja stort, avsluta litet. Och det här med elkabeln och internet och allt som ligger här, det måste man vara extra försiktig med eller? Ja, det är ju det som är liksom en av faktorerna som gör att det blir omständigt. För det ligger där, kablarna, de går som inte göra så mycket. Så vi får försöka förlägga dem på ett säkert sätt nu så att de ligger skyddat med
sandmaterial och kabelband och så vidare. Så att be by the book. Och precis som man lägger gräddkanter på en tårta kommer man även att lägga på sidan av vägen här också, eller något material? Ja, precis. Det blir förstärkning i slänten också då, så att det ska klara ett sånt här hårt regnfall. Då, så att, och sen då kommer vi att täta det med någon matjord eller några schaktmassor så det ser som snyggt och propert ut. När vägen spolades bort så försvann det ju massa massor. Hur har ni kunnat få tag på det för att kunna återställa det? Ja, men vi kom överens med husägaren här då, att sänka vägen en bit för att även få ett naturligt dike om olyckan skulle vara framme igen. Så att vi har klarat oss undan med de massor vi har här. Då. I och med att vi har sänkt vägen ungefär en meter för att få som en fåra i mitten. Då. Så att det, så där har vi löst den biten. Det här du gör nu, är det det man kallar för finliret? Jo, fina till slänterna och så att det blir slätt och fint. Och så lägg till någon natursten ut där vattnet kommer mot trumman så att det inte ska radera så mycket. Och så blir det snyggt. Det måste vara lite fingertoppskänslan då och hålla på att labba med stenarna sådär. Jo, man måste ju tänka till lite hur de är utformade så att de ska passa ihop på ett bra sätt och bli stabilt. Det är Tetris på vuxen nivå? Jajamän, minst sagt. Äntligen, efter en månads tillhörande av Ersmarksia, Ebbe Åkern, så har vi återigen bundit fast oss med Fällforsån. Det har varit ett redigt bestyr, må jag säga, både då det gäller stat, kommun och länsstyrelse. Alla har kontaktats och varit behjälpiga, måste jag också säga, efter ett visst tvekan. Och så ska vi komma ihåg och nämna Torbjörn Sunds firma som har kämpa på här både på kvällar och dagar och med stora maskiner och många gubbar och mycket skrot. De ska vi verkligen tacka. Och de har ju en representant här. Så i och med det här så får vi förklara vägen öppnad igen och Fällforsån 104 numera tillhörande till Fällforsån. Så. Här får ni köra bil på gräva då. Ja. Det var det för tur. Det var inte dåligt. Skål på er. Skål. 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 Hoppas det håller. Ja, känns det när du fått en väg igen? Ja, skönt som tusan. Nu slipper vi köra genom skogen varenda gång vi ska göra någonting. Och hämta posten och dra soptunnan och allt vad vi har gjort under den här månaden som har gått. Och det ska aldrig kunna hända igen? Ja, det är då rejält förbättrat nu. Så nu behövs det ett värre väder än det där som var. Och du skulle beskriva den här resan då från ax till limpa? Rätt intressant, men den kommer väl att sluta dyrt. Så har man ju fått testa på liksom och jaga och... Jag tror till och med kommun fick lära sig någonting också, att de hade ett ansvar över en väg som gränsar mot skjutfältet. Jag tror inte de hade riktigt koll på. Den blev fixad lite grann och som tur var så var det ju en konstig vinter, så det blev inte så mycket jobb med att ploga och sanda efter den här gamla ringvägen. Och det har ingen har kört i diket heller, för den var ju ruggigt hard en period. Och sen det som är lite skadligt är att mycket jobb kommer det att bli efteråt på åkrarna, för de ser ju inte riktigt ut som det gjorde innan det här, tack vare alla de här grävarbetena. Alltså. Men det har varit bra så förbajat det som vi ser. Vi har ju ändrat lite grann på utseendet på byn helt klart. Vad skulle du vilja säga till de privatpersoner som kanske skulle råka ut för en sån här händelse? Se till att ha vägjäkeln försäkrad. Det har inte vi. Inte än.